Nationalklenod på senare år i Frankrike. Det här är hästens tränare och delägare, Richard Westerling. Den här hästen verkar vara gjord av järn. Att han vinner elitloppet, de saknar ord. Ja, det är fantastiskt. Och det är som att säga, det ser alltid på topp. Vänta, förlåt Sandra. Matteus, varsågod. Här har ni segerkusken. Han har gjort det igen. Vad säger du? Nej, helt sjukt. Vilken häst han är. Han är helt otrolig. Alltså, han är sagolik och han är 10 år. Det är sjukt att komma så väl som på toppen. Det är sjukt. Hur upplevde du starten i loppet? Där kommer pappa Olle också. Och kramar om Björn. Och försöka hänga med här. Det är många som vill gratulera honom såklart.
Hur upplevde du starten, Björn? Försöka bara komma ner utan ett ledan för att sen kanske bli avlöst. Det var faktiskt den primära taktiken, men sen så han är bättre i andra hit alltid, den här hästen. Det är på något sätt som att han växer i andra hit alltid och fick en knallstart liksom med honom. Sen när jag fick ledning så tänkte jag, kommer inte Boldigel, då kör jag. Vad är han gjord av? Nej, det här är krigshästen, alltså. The War Horse. Han kommer alltid tillbaka, de här 10 år. Det här är helt sjukt att den här står 10 år innan i kroppen. Vad tänkte du inför finalen då? Hur gick tankegångarna då? Nej, jag tänkte ingenting. Jag är fullt upp med att jobba. Jag tänker inte så mycket inför faktiskt ändå. Jag försöker ta det på lite på håll ändå, för att man måste liksom bestämma sig när bilen släpper fältet hur man ska göra. Njut av det här. Grattis! Tack, tack. För oss här i studion är det svårt att samla alla tankar, och jag tror att många av er där hemma har lite samma känsla över att det är Tim och K, krigshästen, som Björn Goop vinner Elitloppet. Björn Goop kastar körspöt, han har vunnit Elitloppet förut med just Tim och K. Och ni såg en skymt av honom där, Björn Goops pappa Olle Goop, en levande legend. Ja. Ja. Här har ni Olle Goop. Vad känner du just nu, Olle? Ja, det är helt otroligt fantastiskt. En sån häst som är så pass i åren och gör, ja, den enormaste prestation man kan begära. Det är helt otroligt. Jag är otroligt imponerad. Vad tänkte du inför finalen? Ja, jag visste att enda chansen var att köra bättre, för att bakifrån har han inte varit riktigt lika bra. Han har fungerat bäst lite. Men som sagt, det var helt rätt gjort av Björn att prova. Hur stolt är du över Björn? Ja, det går inte att beskriva. Det är helt otroligt. När märkte du att han hade en enorm talang för det här med att köra och hantera travhästar? Ja, men det har han haft hela tiden. Han har haft bra inställning och bra blick över konkurrenter. Och han har liksom blivit komplett. Det tycker jag. Grattis. Tack. Congratulations, Victor. Thank you. So great race from your horse. He's incredible. Thank you, boss. It's his champion. Ja, det är ren segerglädje. En otroligt populär segrare, och hela det här ekipaget ska ni veta älskas av Solvalla, inte bara för det faktum att man vunnit Elitloppet, utan för att man alltså nått finalen 5 år, och det i sig är en bedrift. Det finns bara en häst genom historien som gjort just detta, Nili Lobel, och han har ju faktiskt möjlighet att ta sig till ytterligare finalen och 2 år på att tävla. Lyssna. Om vi på något vis ska samla ihop oss och prata om de två stora och vad de gjorde.